ska sitta här på 10. 9. Minst. 9. Då får du lägga dig på den nivån som du sätter 9 av 10. Så okay. Du räknar och får vi se om du klarar 9 av 10. Okej. Ett mål. Två mål. Yes. Tre mål. 4 mål. 5 mål. 6. 6 till 1 och gång. Nu måste du sätta 3. Kom igen då. 7. Yes. Alltså, jag stressar mig så mycket. Nu börjar vi om. 2 mål. 9 av 10. 1. 2 mål. 2 mål. 3 mål. Nu står så räknas som 6 extra poäng. Nu börjar vi 0-0. 1-0. 2-0. 3-0. 4-0. 5-0. 6-0. 6-1! Nej! Nej! Men fattar du vad det är? Det ser ut bara... Hittar den träffen igen.